هل الوقت فيه رأى؟ سيران يار اكس في تلفو ستر فيرا اكس ادار متري اللي كمان نول دو هار في بي ار نيجاتيف فيرا او كيو اللي كمان تري سار في ايه كيو فورمال نيجاتيف نيجاتيف فيرا دار بدار متفو بلس مينس روت ان اير نيجاتيف فيرا بدار متفو اي كوادرات ستر متري اي هار تفو دار بوسيتيف تفو لبدا دار فرات نيجاتيف نيجاتيف لبدا بوسيتيف سان تفو وبيتل تفو دار فيرا مينس ات سار بي تفو بلس مينس صبر x sub f اللي كما 2 plus f اللي كما 3 x sub 2 اللي كما 2 minus f اللي كما 8 b b وتفير ار بي x اوبريتل 2 هدارمي اوتا x سترير من نيو اللي كمان نول دو هار يوغ في كيو فورماليان دو ميت بي اللي كمان اوتا او كيو ار نيجاتيف نيو فاربي اكس اللي كمان negative 8 dividar med 2 det är bara lika med där inte negativ plus minus root and ur 8 dividar med 2 i kvadrat så trahärar med negativ 9 så har vi 4 negativ 4 plus minus root and ur 4 där också 16 plus 9 Så har vi negativ 4 plus minus 25 är det, så där är det 5x. Så vår x av 1 är lika med negativ 4. Så tar jag med 5, lika med negativ 9. Och x av 2 är lika med negativ 4, och där är med 5. Det är lika med 1, så negativ 9 och 1. C. Oj. C. Vad säger C nu då? I upphöjt till 2 minus 3i adderar med 4 är lika med 0. Så har vi PQ-formeln. P är lika med negativ 3 och Q är 4. Så har vi I är lika med negativ. Negativ 3 adderar med 2 plus minus roten ur. Negativ 3 dividerat med 2 i kvadrat minus 4. Så i är lika med 1,5. Och där är med, så tar jag här med. Vi har 9 fjärdedelar, så tar jag med 4. Här vi gånger med, gånger vi med 4, gånger vi med 4. Så har vi 9 minus 16. 1,5 plus minus vi har 9 minus 16 är vad blir det? 16 minus 9 vad blir det? 7 negativ 7 fjärdedelar så det är icke reella lösningar. Det är på grund av det negativ. Okej? Okay? Och tar vi D. Vad säger D? Z. Så tar jag med 4 i kvadrat. Är lika med 64.
jag gör så att jag expanderar den här. Z upphöjt till 2. Så drar jag med 2, multiplicerar med z, multiplicerar med 4. Adderar med 16, lika med 64. Så z upphöjt till 2. Så drar jag med 8z. Adderar med 16, så drar jag med 64. Lika med 64. Så drar jag med 64. Det är 0. Så z upphöjt till 2 minus 8z. Vad blir det? 4 minus 6 är 8. Den här blir 5, 48. Negativ 48. Är lika med 0. Så har vi P är lika med negativ 8. Q är lika med negativ 48. Så har vi Z är lika med negativ 8. Dividera med 2. Plus minus ruten ur. Negativ 8 dividera med 2. Så tar vi med negativ 48. Inte 64. Går upp lite. Så har vi 4. Positiv blev det nu. Plus minus. Så har vi 16. Det är kvadrat. Förlåt. Så har vi 16. Plus, vad blir det? 48. Så 4 plus minus 64. Roten ur 64. Så har vi 4 plus minus 8. Z. Så att Z lika med Z1. Så 4 minus 8 är negativ 4. Z2 är 4 plus 8 är 12. Det finns väldigt enkelt att göra. Jag skriver en gång till här. Z minus 4 upphöjt till 2 är lika med 64. Vad ni kan göra direkt här, jag vill bara visa det. Varför gjorde jag med den här? Jag vill visa till er att ni kan göra på det här sättet, men det är väldigt, väldigt komplicerat. Men om ni gör på det här sättet som jag tänker att göra nu, det blir väldigt enkelt. Så om jag tar ruten ur till båda, så har jag z. Subtraherar med 4, de tar varandra, är lika med 8. Positiv, negativ alltså. Så om jag adderar båda led med 4, så får jag z är lika med 4, positiv, negativ, 8. Den här blir 0. Ser ni att jag fick den innan? Så att min z1 blir det 4 minus 8 är negativ 4. Z2 är lika med 12, positiv 12.